inte skövla våra jord längre som helst. Den här indianen som stod på den här klippan, han var ju 10 gånger smartare än vad vi var. Han förstod vad man måste göra för att leva i samklang med naturen. För mycket för fort är ju människans tripp. För mycket för fort. Stålar. Det är rik. Det är synd om människor. Vad vill du ge dina barn? Det är väl vänskap och trygghet. Och ja, att jag kan ha en bra bild för dem. De har ju sitt liv att leva. Det ska man ha klart för sig. Barn, det är inga egodelar. Alltså, utan det är, de har sitt liv att leva så fort de börjar nosa på den här världen. Barn är någonting som bara passerar genom oss vuxna. De har sitt eget liv att leva. Man kan bara hjälpa dem på färden om man har möjlighet till det. Ett bevis att man finns till barn. Ja, att man älskar dem, att man tycker om dem som de är och vad de än gör för någonting. Men de har ju sitt äventyr att göra. Det är svårt att leva, det vet ju alla människor. Det är, inte, det är lättare för somliga. Det beror alldeles på vad man får med sig för redskap ut i livet. Otacksamma barn och så här, men det fick jag höra rätt mycket, att man aldrig var tacksam, att man aldrig gjorde som ens föräldrar gjorde. Ja. Eller som vad de ville och önskade att man skulle göra, men herregud, vad är det för någonting? Så fungerar det ju inte. Hur ska vi då ha någon form av utveckling? Så barn är inte otacksamma. Vad kan man göra annat med barnen och skämma bort dem, som någon sa? Det hade försynt att ha en lycklig barndom, alltså. Det är aldrig för sent att ha en lycklig barndom. Precis. Det var som sa det, Tom Robbins. Nej, det är aldrig för sent att ha en lycklig barndom. Men jag har haft en väldigt lycklig barndom en gång. Den kan man alltid återvända till. Lever du på den? Ja, självklart. Det gör jag eftersom den var väldigt fin. Sen har jag haft mina hårda år. Jag känner som de är. Ja, men alltså för att det var jävligt jobbigt att ta sig hit. Men idag är jag oerhört tacksam för att jag lever. Jag kan till och med vara tacksam för att jag gick igenom den här kärleksförhållanden med flaskan som jag gjorde. För att jag har lärt mig en hel del också. Det gav mig en bra chans att se vad livet egentligen är värt när jag egentligen fick stopp på det. Vad lärde du utav allt supan? Positiv mening alltså? Ja, i positiv mening så var det som jag lärde mig mest, det var att livet är oerhört värdefullt, ett dyrbart lån, och att det måste jag göra någonting av. Jag började lära mig att försöka leva en dag i taget, att inte ha så stora vyer, att inte vara så... Jag lärde mig faktiskt allting på det, alltså, för att lägga av supan. Men det beror på att jag kom i kontakt med människor som kunde lära mig det. Varje människa kan se det på det där sättet. Har i sig, men man måste gärna med själ ruska som för att kunna se det när man börjar bli uppe på 35-40. Det måste ha jävligt kul också under alla sup. Ja. Ja, kul och kul, jo då. Det är självklart. Det är roligt att vara galen. Det är väl roligt att det finns det. Det är självklart att bos är roligt. Jag menar, det är bara att ta 15 centiliter bos, ett par snapsar, så nu är världen annorlunda. Det är ett oerhört effektivt sätt att förändra världen på. Det är bara det att ingenting händer. Det var först när jag började märka att jag inte tyckte att det var roligt att arbeta längre som jag blev riktigt rädd. Va? För att det är liksom hela min historia. Det är vad jag har skrivit, det är mina sånger, det är mina böcker. Jag har ingenting annat direkt. Och när jag märkte att jag inte tyckte att det var roligt längre, att det var inte intressant, alltså. Där började jag känna för att byta jobb och göra någonting annat. Till vad, alltså? Gondolpaddlar i Venedig, eller vad då? Jag hörde en historia om en
en man som var på driv. Han visste inte längre vad han ville med sitt liv. Och han kom till ett vägskäl. Och han stannade där. Och han tvekade länge. Han sa, vem vet vart vägarna bär. Kom där en kvinna på vägen mot stan. Hon hade trasiga kläder och i handen höll hon ett barn. Och de gjorde sällskap och de gick hela dagen. Gick hela natten, men aldrig nådde de stan. De kom till en trädgård som växte vild och stor. Under träden låg ett hus. Han sa, här är det ingen som bor. De hade gått flera mil, men här tog vägen slut. Och de stannade där för att vila ut. Och de blev kvar där. Som om de kommit hem till sist. Och de älskade sitt hus. Och de älskade sin trädgård. Och de älskade varann. Och hon födde flera barn. Och de höll fred som kvinna och man. Och det sägs att de bor kvar där än. Någon dag ringer en telefonen och en snubbe som jag har känt sedan ett tag tillbaka säger att han har ett gig att göra i Bulgarien. Alltså. Sunny Beach i Bulgarien, han ska vara beach-trubadur och han tycker att det är utmärkt idé att jag åker med dit. Okej. Eller rättare sagt, inte alls okej. Okay, jag sa till honom, det finns inte en chans, hur ska det gå liksom. Men den här tjejen som jag hade ett sällskap med och sa, men gör den här grejen nu. Gå ut från den här stugan och gör någonting av allt det här jag har snackat om. Så jag går och repeterar med honom i en vecka. Okej, jag ska vara i bakgrunden och lira. Han ska stå för sjungandet och vi ska bli ett roligt par på stranden. Vi ska sjunga för klubb 33 människor. Väldigt vackra, tjusiga människor som jag har livet för. Och så vi, det blir avfärdsdag och allting är väldigt fint. Vi åker ut till Arlanda och ska åka med någon ryskkärra ner dit. Och mannen som jag skulle göra tillsammans med var mycket, ibland en virrig person. Och det visade sig när han kom ut till passkontrollen att hans pass var för gammalt. Alltså han kunde ju inte åka då helt plötsligt. Och då stod ju reseledare där och de hade ju lovat de här turisterna att det skulle förekomma beach-trubadur alltså. Så de tvingade mig på det där planet va. För att han stod ju utanför passkontrollen och jag hade ju gått igenom. Så de har packats in på den där kärran och åka ner dit och jag menar jag kom ju ner dit. Jag hade ju sett en stuga i Vita Berg.